Yes. Så att, oj, det börjar med en gång. Ja, det gör det. hur gör man? Jo, så. Okej. Jag har eventuellt lite lagget här, då får jag... Nej! Jag glömde. Det sen. Jag gör det här som att jag aldrig har gjort något annat förut. Exakt. Du kanske aldrig har gjort något annat förut. Nej. Ah, shit, jag kommer inte ihåg sekvensen. Nej, fan. Nej. Alltså, det är nästan omöjligt att bara se sekvensen nu. Ja, man måste komma ihåg det. Ah, ja. Spännande musik i alla fall. Ja. Nej! Åh, snyggt! Ja, där var jag med. Ja. Upps. Vadå? Kommer det sådana där också, va? Ja, här är jag svårt. Aj, shit. Nej, men... Hoppa ju. Himmel. Fan, jag hoppar av. You can do it! Nej! Nej! Jag tar alltid fel på knapp. Det går ju rätt fort att försöka igen på den här typen av bana, så det känns ganska lugnt ändå. Vi kommer att klara det. Och man blir så mycket bättre, så att... Ah! Fan, snyggt. Ah, fan, jag missade den. Haha. Okej. Det är först vänster, sen höger, sen... Nu ska vi strax hoppa ut på sidorna. Oj, jag tittar på fel person. Ut på sidorna. Nej! Ja, jag lyssnade inte på vad du sa. Nej, det är som en watch. Ja. Jag tittar inte på min egen health bar. Okej, vänster är det först, va? Nej, höger. Nej. Nej, jag ramlar av. Kan man ramla av också? Ja, jag gör det. Jag gör det ganska ofta ändå. Nej, men vad fan? Jag är så nära. Men det här kan ju du. Åh! Tjusigt! Men! Kommer vi till nästa nu? Ja. Yes! Sista sekund. Men det lär bli en fågelbana och en glid. Ja, just det, var ju här, ja. Nej, fel knapp! Fel knapp för mig också! Är det L1, eller? Okay. Jag tror det. Ja, för jag prövade med L1 och det funkar. Nej, det är inte. Det är rätt. Men det funkar R1. Inte förra gången. Okej, nu funkar det. Vänster! Nej! Ja, jag tänker inte. Hallå? Ja. Nej. Nej, den R1 ville inte. Nej, den ville inte för mig heller. Alltså, den här är det svåraste att bemästra. Svåraste figuren, ja. Ja, vad är det där då? Du, jag tror att vi tar tag i varann också med R1. Jaha! Ja, det kan vara det därför som det blir trögt. Ja, vad dumt. Nej!
Nej! Den bara vek ihop sig över dig. Ja, så vi håller på och håller fast i varandra och försöker flaxa. Det är väldigt, väldigt dumt att det är samma knapp. Men jag tror att det är det. Ja, det lär det ju vara. För att det gick inte riktigt att styra som man ville. Nej, det gjorde inte det. Jag liksom satt ihop på ett dumt sätt. Ja. Den här gången går det bra. Ja. Försökte att ta tag i dig, men yes. Är det verkligen samma knapp? Ja, jag får försöka vara försiktig med det, men jag tror det. Ja, det är det! Släpp! Nej! Det är gula, de gör inte saken lättare. Det var du som var fast i mig, jag hade redan släppt. Säkert. Nej! Ja! Men! Varför griper en tag efter ett tag? Ja! Jävla idiotisk kontroll. Ja, det var faktiskt. Vi får hålla oss ifrån varandra helt enkelt. Ja. Ja, det här, det kan ju vara, det här måste vara helt omöjligt att spela om man är fyra. You can do it! Nej, igen! Igen, nu är det samma igår! Nej, det är vänster och sen höger. Nu vet jag det. Höger! Nej! Vad fan? Jag kan inte tänka att flyga samtidigt, det är det. Nej. Okej, höger, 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 höger. Yes! Men det är inte slut, nej. Nej! Oj, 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 oj! Jag skulle inte dit. Okej, nu ska vi så här. Ska dit förstås. Åh, fy 17 var bra. Ja, det här var skönt att slippa göra om. Nej. Ja, vi ska inte säga Europa. Nej. Ja, nu är vi oss själva igen. Vi slipper vara fåglar. Var det jag kom på att jag hade fel. Det, i Little Big Planet 2 fanns det en level som var assvår, kommer jag ihåg. Mhm. Du menar att du sa att det inte fanns något svårt? Det, precis, det, när jag tänkte efter så var det faktiskt svårt på vissa ställen. Jaha. Hejdå. Man måste springa upp och hoppa. Fan. Ja, hejdå. Man måste trycka på hoppknappen också. Du har inte på dig mössan, du måste på dig mössan! Mössan? Ja. Jaha, det med den som en jättestor skylt som säger att man ska ha. Precis, det menar jag. Ja, så. Okej, man ska haka fast i något alltså. Ja. Någon räls. Ja, får se var den kommer då. Den är här, den är rakt under. Woo! Shit, vilken fart man fick! Ah! Oh, jäklar du. Och sen får man inte släppa knappen heller. Nej! Oh. Det är ett elakt spel. Det här ska vara för barn. Okej. Okay. Ja. Nej. Men man måste hoppa tror jag. Ja, jag gjorde det. Men det hjälpte inte. Jag gjorde inte det. Nej, jag gjorde det. Det hjälpte inte mig, men det kanske hjälpte mig. Jag tappade min hjälm. Vilken fin snurr jag fick på håret. Oui. Oj. Oj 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 oj. Oj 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 oj. Okej. Vroom. Nej. Aha, så, hoppa. Ja, man kan hoppa. Ja, hoppa, jag liksom. Vet. Jag gick bara inte. Se om jag kan göra det nu då. På nästa. Nej, nästa. Du behöver inte berätta för mig. Vad hände? Vad 17 träffade där? Det är taggarna. Men, då, nej. Oh. Suck. Se om jag får till hoppandet nu då. Det gör du säkert. Det går, man får sån fart. Ja, man är väldigt trög. Så, bara hoppa. Yes. Oops. Nej. Yes! Nej! Så nära! Ja, nej, nu får vi börja om då.
Men är det värt? Okej, men nu vet vi vad vi inte ska göra här i alla fall. Ja. Ah, till exempel det där. Yay. Alltså fokus, nej, nej. Jaha, man kan stå där. Det är lugnt. Ja, tydligen. Upp. Jag åkte med. Susigt. Ja, det gjorde du. Fanns en studsmatta där inne. Yes. Okej, okay, det där var ju lätt. Okay. Ja, nu har vi fason. Jag tror att vi har fason på de två första nu. De tar bara lite tid att göra. Nästa. Just det, så. Den här har inte jag riktigt ding. Koll på än. Ja, måste ju tajma sig också. Den kommer. Just. Den här, däremot. Mm, den här har vi... Nej, ja! Nej! Shit, det gick inte alls som planerat. Där, alltså. Nej. Nej. Det är verkligen svår. Upp, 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 upp! Nej, den är övre också. Yes. Okej. Okay. Vi ska vara bort, man ser till och med vart liven finns. Ja, det kan man. Jaha, ja, ja, då blir det ju inte lika svårt som jag har gjort det. Nej, man måste ändå... Nej, hur sjutton ska vi lyckas? Ja, men du, man kanske kan landa på den där och stå kvar där. Och sen hoppa det när det väl gäller. Då behöver man inte tajma. Det ser inte ut som man kan stå på den, kan man det? Du får pröva. Jo, det kunde man! Hui. Jag ska bara ge bort mig fullständigt här. Ja. Snyggt gjort. Okej. Okay. Ja, det är väl bara att släppa här då. Jättesvårt att titta på rätt person här. Upp! Nej, där skulle man... Så himla elakt. Det kan man ju inte liksom hinna. Okej. Okay. Fan! Okej, okay, vi måste tajma det där. Det var för komplicerat. Nej! Det var inte bra! You can do it! Nej. Nej. Se till att inte spåna mig igen. Är du snäll? Okej. Okay. Här borde bara vara hoppa. Ja. Oj, oj, oj. Den är hal! Det var ingen fara. Hade den som här måste man räkna till. Att allting klara. Är farligt. Tror du det? Okej. Okay. Vi måste nog hoppa på olika här. Så. Okej. Vi lär ju behöva den, få eller? Den till höger, eller? Ja, vi kanske ska mosa den. Okej, okay, så att... så är det. Snyggt. Där är han ju. Yes! Ja just det var kompis nu. Jag trodde det var en skog, ja. Men det är det ju inte. Nej. Vi kanske har klarat det. Nej. Nej. Han sa fort så att jag sprang. Har du blivit en tiger? Han sa fort. Det var bara att springa tänkte jag. Ja, jag har blivit en tiger för att svara på frågan. Åh nej, jag har en sån här. Den sån här. Nu förstår jag vad vi har att göra med.
Jag förstår inget alls. Okej, jag förstår. Jaha! Vi ska ha fortsatt. Ja, man får bara inte tveka liksom. Nej. Oj, vi får inte ens stå i början. Nej, precis. Ja, nu fattar jag också. Man ska hoppa mot på väggen precis. Nej. Suck! Jaj! Sim. Yes! Okej, nu var det bara att försöka till det här på något sätt. Ja, snyggt! Ja, nu man vet hur man ska göra, då är det ju lätt som en plätt. Ja, nu får vi springa med en gång. Eller yes. Efter filmen, såklart. Ja, och man ska hoppa på väggen där, har jag fattat nu. Ja. Och sen måste man ta sig till långt för att kunna hoppa på nästa vägg. Oh. Japp. Vi måste ut härifrån, fort! Jag är allergisk mot att drunkna. Jag kommer att få... Nej, titta på fel gubbe! Nej, jag skulle bara sprungit vidare. Fattar vi inte. Okej. Okay. Man ska bara springa på väggen där, det är inget svårt. Nej! Och där ska man bara hoppa vidare förstås. Så jävla elakt spel. Jag trodde att jag gjorde det. Ja, tydligen inte tillräckligt bra, inte jag heller. Var är jag? Vart ska jag? Ah! Perfekt! Ingen aning om vad som händer nu. Hoppa där! Ja, där ska jag hoppa, det gjorde jag också, men det ändå var en liten bro. Fy 17 var svårt. Var är jag? Där är jag. Jag missade. Hopp! Hopp! Va? Du måste över den! Över? Jaha! Okej. Okay. Jag fattar faktiskt inte alls det här. Nej! Det är så fina. Den där vattenfontänerna där. Förlåt. De fejkar till så fint. Ja. Jag var säkert för att jag stannade där som det blev förvirrad. Nej, det var för att jag var dum i huvudet. Jaha. Men tack för att du försökte safe face. Okej, nu är det fokus här. Jag är allergisk mot att drunkna. Jag kommer att få... Nej! Vad fan? Missa. Nej. Nej, du ska bara hoppa rakt där. Yes. Jag blandade ihop dig och mig. Jag trodde att jag var en tiger. Ja, alla vill ju vara en, så att... Jo. Nej! Jag fick för mycket fart. Ja, det var svårt. Jag trodde vi var klara. Klara? Ja, att vi hade misslyckats. Nej! Nej! En grej på min fjärrkontroll. Min handkontroll har på och av. Hoppa över den. Ska jag hoppa här? Ja, okej. Nej! Fy fasen. Ja, stressa vidare. Tutljud. Nu börjar det bra här. Jaha, man ska upp på väggen. För någon av oss. Yes! Yay! Yes!
fick applåder. Och vi har vunnit, tror jag. Jag tror också vi har vunnit. Även bossar bär någonting. Ah, jag vann ingenting. Ja, det var tufft. Ja, det men roligt. Det var riktigt. Det är liksom som på gränsen till för slumpmässigt det här spelet. Men det är väldigt underhållande så att det liksom väger upp. Ja. Men jag tror inte man skulle stå ut med att det var så glitchigt i speciellt många andra spel. Men nej. Ja, det här har vi förtjänat. Nu får vi titta på det här. Men nu jag känner nu är jag färdig med lite Big Planet för en stund. Hörru! Varför kan du inte dra i mig? Jag kämpar inte emot. Nej! Måste du se galen ut när du gör det? Jajamän. Jag kan försvara mig. Men! Låt mig vara! Det är du som, det är du som bråkar nu. Nej. Ja.